Hej, jag heter Lisa Gidlöv och jag debuterade år 2018 med den prosalyriska boken Flickan på Wendels förlag. Och i den boken så skriver jag om ett jag som möter en flicka och så utforskar jag den relationen mellan jaget och flickan och ja, det är en ambivalent och kroppslig relation där liksom gränserna överskrids mellan det mänskliga och det djuriska. Och jag återkommer ofta till det här med kroppslighet när jag skriver. Sen jag blev tvåbarnsmamma för ett år sedan så har jag skrivit en del om moderskap. Och de här dikterna tar ofta avstamp då i en vardag som, ja, där kroppen liksom har, tar en stor plats. Det här med att bära barn och amma och närheten i relationen till barnen och sådär. Och sen förändras ju också relationen till den egna kroppen när man är mamma. Att kroppen ska vara till för andra, till exempel vid amning och sådär. Så ja, jag utforskar ju olika känslor kring detta då helt enkelt. Så jag tänkte läsa lite ur det här nya projektet som jag håller på med. Vill jag vara hel, moderlig, halv, ett skal. Inuti mig ett hav av snäckor, alger och sekt slem. Tidigt, brus, gryning, tandtvål, rena munnen på drömmar och stress. Här är dagen. Du ska sätta barnen på dig, bära dem, genom lek och måltider, bråk och orättvisa, bolibompa och utdragen nattning. Du ska höra din treåring viska mjuka ord i ditt för tidigt åldrade öra. Rikliga jord, ett skaft i köttet, ryggen lakad av allt bärande. Bära barn nära huden. Huden ska finnas, klibba, räcka till alla. Brösthuden, maghuden, underarmshuden. Slappa, fladdriga liv, ett stycke mammakött att klappa. Morgonen ett fläsk i munnen. Kaffet smakar lera. Ungarna luktar sömn och honung. Jag öppnar munnen, dricker dagen, sorglös och levande. Jag ska bli till även denna dag och stanna ända till natten. Spegelvärd och slukade kött. Varifrån rinner tiden? En öppning så sjuk att den sluter sig. Jag leder mig in i vakan. Sinnet är ett känselspröt som kapas ute i vinden. Det här med kroppen och att jag ofta återkommer till att skriva om det. Jag tror att det har att göra med att jag genom att skriva om det kroppsliga kommer närmare mina egna känslor och inre pågående processer. Genom att utforska olika sinnesförnimmelser så träder känslorna fram och blir tydliga. Det är någonting med kroppen, att den är, ja, oskyddad och ofiltrerad. Att det finns en slags utsatthet och renhet och ja, någon slags känslornas ärlighet i det kroppsliga som jag tycker är intressant att utforska. De här dikterna kring moderskap har jag ju skrivit intuitivt och utan att reflektera så mycket. Jag har skrivit ner dem på mobilen på kvällar när jag har liksom varit för trött för att sätta mig vid datorn.
Och jag upplever att genom det här mer spontana och snabba skrivandet som då sker på mobilen, att jag på något sätt har kunnat vara lite mer avslappnad och även ärlig. Att det blir inte det här laddade och som det kan kännas lite högtidligt att sätta sig vid en dator och ja, men nu ska jag skriva poesi och det ska bli på det här eller det här sättet. Att jag har lite grann skrivit när jag har haft korta stunder, även kanske när jag har ammat eller bara fått en kort paus. Så har jag tagit upp mobilen och skrivit. Och så här har ju mitt skrivande sett ut sen jag blev mamma mer och mer. Att jag får skriva på stunder som jag kommer åt, så att säga. Och då har mobilen fungerat bra. Så det tycker jag är ett bra tips, att ha mobil eller anteckningsblock nära hela tiden och skriva ner spontana tankar och reflektioner och dikter när de kommer till en. Och just att det också kan bli ett mer vardagligt skrivande som sen kan utvecklas när man sätter sig vid datorn och kanske ser mer vad det är man har skrivit. Och därifrån redigera, utveckla, gå in djupare. Men jag försöker ju ofta komma in i något slags flöde när jag skriver poesi och prosa, lyrik. Och då tycker jag att det här mobilen har faktiskt hjälpt mig med det, att kunna vara mer spontan och bara skriva mer på känsla och inte reflektera så mycket medan jag skriver, utan bara skriva på, vara i känslan och försöka på något sätt komma närmare kärnan och sen bara se vart det landar då, när man kanske har låtit det ligga ett tag och läser igenom det på datorn sen till exempel. Så det tycker jag är, kan liksom ta ner den här högtidliga känslan kring att skriva poesi. Att bara se det som att man skriver små dikter eller antecknar i mobilen bara. Förutom det här kroppsliga temat så återkommer jag ju ofta till det här djuriska och gränsöverskridande när jag skriver. Jag har till exempel länge fascinerats av harar och skrivit ganska mycket dikter om harar. Och först efter att ha skrivit en hel del om just haren så började jag känna att jag hittade en bra form för att skriva om det. Och då har jag liksom gått ganska djupt och skrivit om hur jaget möter en hare och går in i en slags symbios med haren. Och jag ser det som, det är det här liksom gränsöverskridande, att man leker med den här gränsen att som människa gå över till det djuriska, och att gränsen mellan människa och djur liksom upplöses allt mer. Jag tycker det är intressant att utforska den, det blir som en flykt från sig själv, att liksom vilja gå in i något annat. Och kanske också något som man upplever renare, men då samtidigt känna sig hotad av det här djuriska, att det kan liksom gränsa över till vansinne. Ja, även i det här projektet med harar så har jag ju flödeskrivit mycket. Alltså jag har skrivit och skrivit och utan att tänka på vad det är jag skriver, utan bara låta associationerna flöda fritt. Och det är ju ett skrivande som då går ganska fort och som jag lättast kommer in i då om jag har skrivit en del på samma tema innan. Det är som att jag har skrivit av mig en del, skrivit av mig kanske det som är sämre. Så att jag liksom kommer närmare den här känslan som jag vill uttrycka. Alltså skriva efterhand då komma närmare den här kärnan, eller vad man ska säga.
Ja, till skillnad då från att skriva prosa så upplever jag ju inte att det finns en, behöver finnas en plan eller ens en idé för att skriva poesi eller prosa lyrik. Det blir, för mig fungerar det som att skrivandet blir en slags ja, men katalysator för det som pågår i ens inre eller som finns i det undermedvetna som man skriver fram. Så. Ja, och sen senare då när liksom texten har lagt sig lite så kan jag gå in och ändra större eller mindre saker. Även utveckla en del kan ju behöva göras. Kanske att det finns till exempel en mer av en ja, men berättelse kanske än vad man har förstått tidigare och som kan behöva utvecklas. Att man kan behöva förtydliga den dramatiska kurvan om det finns någon sån. För det jag märkt är att jag ofta skriver berättande fast jag skriver poesi och prosalyrik. Alltså att det ofta så finns det en process som jag gestaltar, men som jag kanske ser först när det har gått en tid. Och då kan den behöva förstärkas och utvecklas. Men jag tycker om att låta skrivandet gå snabbt på det här sättet, för då hinner liksom inte det kritiska tänkandet komma in, utan då får det komma efteråt. Genom att skriva ganska snabbt och vara inne i en känsla och försöka få ut så mycket som möjligt i det här känsloruset, eller vad man ska säga, så tycker jag att det underlättar att komma åt saker som är mer eller mindre undermedvetna. Så har väl alltid skrivandet sett ut för mig när det gäller poesi och sådär. Och sen efteråt så kan det ju vara att till exempel som det här med harar så är det inte alltid att jag liksom förstår efteråt varför jag har skrivit sådär eller vad det är jag har skrivit. Och, det kan liksom kännas mystiskt och gåtfullt även för mig. Och då tänker jag att det ändå är något, att jag har kommit åt någonting djupare än vad jag själv liksom riktigt kan greppa med intellektet. Att det är någonting känslomässigt som ligger djupare. Liksom. Ja, men jag tänkte läsa några dikter ur några nyskrivna dikter om haren. Där jag just leker med den här gränsen mellan människa och djur och gestaltar en slags symbios mellan jaget och haren. Vilda hare, mjuka rosa hinna, att trä runt det bleka köttet. Jag ligger öppen, myrorna och baggarna letar sig in och slår sig till ro. Vill vara sårbar inför harens runda ögon. Mjuk, öppen, levande. När haren lägger sina tassar på mina bröst. Ekot av hare lindar sig in i örongångarna. Det går att ana harens pipiga liv inuti bröstet. Allt vad haren vet och kan om livet och döden. Vad som varit och vad som ska komma. Haren är oemotståndlig i sin grymhet. Jag vill mjukna i köttet. Ta emot haren djupare, längre in. Med sina klor, sitt gungande gomsegel. Jag vill rista mitt namn över harens skuldror. Sjunka i gyttjan under hartyngden. Hargapet. Den yttersta livliga visdomen. En skål av möjligheter i gässan. En hare som bara äter sig in, rått och med hjärtat fullt av förödmjukelse. Väcka djurhjärtat. Gå med fötterna i jorden. Vattnet tränger in i huden. Sjunka lite, ner i hargyttjan.
Känna harens öron, smeka fotsulorna. Pirret forslas upp genom magen. Jag spyr rakt ut i vildterrängen. Jag är ett stycke kött, en gnisslande spricka i tiden. Inga marker håller mig kvar i skinnet. Djuret är vaket, öppnar sina näsborrar. Haren tassar runt min kropp, vaktar mina bröstvårtor som pärlor. Harögonens ljuva stuns bränner hål i magen. Jag vill alltid ligga så nära. Våra nosar trycks ihop. Hinnorna stöter emot varandra i en klang. Tack så mycket. Det var allt för mig.